vi går in på fastigheter då, Magnus. Vi kan väl nämna att studentbostäder som vi väldigt sällan pratar om aviserade en företrädesemission och om jag läser rätt, ett skriftligt förfarande, det är alltså när man vill omförhandla sin återbetalning av obligationer. Det brukar inte vara något jättebra tecken. Man skriver också att man fimpar en icke-bindande avsiktsförklaring om att sälja en fastighetsportfölj i Köpenhamn. Det låter ju som att man har försökt kränga av grejer i Danmark. Det har inte gått. Nu får man göra en ny emission också och skjuta på betalningen av obligationerna. Tack vare din otroliga timing, Magnus, så har du ett uppslag om nämnda bolag i tidningen förstås innan just det här haveriet blev känt. Berätta om bolaget, Magnus. Nej, men det är en andra delen ska jag säga av Fastator-genomgången som jag skrev förra veckan. Då, att, liksom ett exempel på fastighetsbolag som har tagit väldigt stora risker under de här goda åren. Med ganska dålig styrning tycker jag. Och har tagit ut väldigt mycket lån, stora obligationslån, banklån och nu har blivit enormt pressade när räntan har gått upp. Och vi ser även att ägarna har tagit ut lån i sina ägarbolag och det gör att det är svårt för dem att stötta bolagen i den här tuffa tiden. Och det ser vi på flera andra håll också i svenska fastighetsmarknaden, till exempel Corum, Heimstaden skriver vi mycket om nu. Det är samma sak där. Och det är ju en orsak att utländska investerare inte har gillat svenska fastigheter. Att man har sett de här excesserna som nu börjar bubbla upp. Och Fastator då, där Carl Bildt och Björn Rosengren har suttit i styrelsen länge är ett exempel på det. Och det här studentbostäder är ett mindre bolag men också ett exempel på att ha drivit det med väldigt hög belåning. Du, finns en Ilja Batljan-koppling här, va? Har inte han varit storägare i bolaget? Ja, men precis. SBB är ju tredje största ägare. Så det finns egentligen tre stora huvudägare. Det är ju Fastator då, som är huvudägare. Sen är Sveabank och även SBB. Vilken cocktail. Ja. Herregud. Vill du flika in något mer allmänt? Kanske inte om bolaget, men om den här problematiken. Jag har pratat lite om det redan. Men det är ju en problematik när man inte har några institutionella jag vet inte riktigt vem som ska hoppa in och rädda det här. Och finansministern har ju sagt att vi kommer inte rädda alla. Så kanske får man helt enkelt lära sig läxan att det är riskkapital att göra aktieinvesteringar i fastigheter. Sen är det en enorm skillnad, måste jag också säga. Då. Vi pratar om småbolagsfonders investeringar i fastigheter. Och min räntesyn är ju inte så här extrem eller konstig på något sätt när jag tror att räntan ska falla ner nästa år. Och faller räntan ner, då kommer fastigheterna funka. Och då skulle jag säga en typisk småbolagsförvaltare, de har en korg av fastighetsbolag som kanske är Sagax, Balder, Castellum och Vilborg. Så det är typiska småbolagsfondförvaltarfavoriter. Därför att de här kommer ju inte gå under. De har institutionella ägare och ordentlig finansiering. Så när räntan faller så löser det sig. Men de här mest vilda småbolagen med jättehög finansiell risk, det är ju kanske någonting som proffsen undviker. Mm. Men det är en väldigt bra reflektion. Titta på ägarbilden när du gör analys av vilka fastighetsbolag. Det är oerhört viktigt. Titta alltid på huvudägarna och deras alltså ställning bakom där. Titta på Heimstaden Bostad till exempel. Då måste man se liksom ägarna bakom där. Heimstaden AB i det här fallet. Har de, hur mycket lån har de? Eller till exempel Kåren. Hur ser ägaren bakom ut? Har man mycket muskler kunna hjälpa bolag i tuffa tider? Och i det här fallet har det ju varit väldigt svårt. Och nu ser vi en företrädesemission här på 300 miljoner drygt. Större än börsvärdet för övrigt. Ja, så det kommer bli en enorm utspädning och tyvärr så kommer det inte hjälpa mycket tror jag. I och med att de har så mycket lån. De har 5,6 miljarder i lån så 300 miljoner gör tyvärr inte så mycket. Jag blev förvånad att Nordstjärnans namn fanns bland intressenterna här. Ja, vi läste ju en artikel av Erika Brås här för bara 2 veckor sedan att de skulle satsa på kvalitet. Och nu gick de in i Norva 24 tydligen och studentbostäder. Så det är lite svårt att få ihop det där. Jag tror att Björn Rosengren kan vara en gemensam nämnare, men vad vet jag. Intressanta tider, det kanske fortsätter smälla i fastighetssektorn och då är Magnus Dagel där.